Hallå allihopa! Då står jag här en lördagsmorgon klockan 9 och fixar lite frukost. Och jag brukar ju äta havregrynsgröt med mjölk och proteinpulver i en skål. Och sen så brukar jag steka 5 ägg. Men istället för det så tänkte jag den här gången, jag lägger ner alla ingredienser i den här skålen och bara blandar ihop. Och sen så lägger jag i en stekpanna här, så får vi se om det blir en god pannkaka istället. Så förhoppningsvis så blir det ganska gott. Jag ska blanda ihop det här så återkommer jag snart. Bara lite brända nu. Så där, då var frukosten klar. Vi har pannkakor. Det är 2 stycken. 2 mackor med jordnötssmör på, kaffe, vatten och hallon. Nu är klockan 12:30 och jag ska gå iväg och träna. Vi påbörjar en ny 4-dagars split nu. Så det här är dag 1 av 4, eller 5 om man räknar med vilodagen. Och sen ska jag åka till min mamma för att hon har köpt ljusstakar till mig, eller jul... Adventsljusstakar heter det kanske. Så hon hade köpt 2 sådana till mig. Jag har inget julpynt och imorgon är det första advent. Så jag ska hämta dem. Så jag får lite julpynt här hemma. Det jag har köpt är en sån. Och en silvrig. Ja, hej Bill. Tjena. Jag kom just hem. Hem vart? Hem till mig. Boka biljetterna så kör vi. Yeah boy. 17:20. Ja. Va? 17:20. Ja, men jag vill köra kortet. Ja, jag vet. Men jag måste ha... Alltså, det är bättre om du bokar. Man kan ju köpa med korten. Va? Vad är det för kort du har fått? Är det sådana här checkar eller är det liksom... Ja, checkar. Jag måste ha numren i sådana fall. Men ta, du får ta en bild på de där långa numren typ. Okej. Och sen så fotar du det, sen så tar jag en printscreen på Snapchat. Okej. Och sen måste du ta med dem också sen. Ja, jag får köra. Okej, det var Simon Sjödin som ringde. Ja, lite halvt oplanerat. Han ringde precis när jag satte på kameran. Jag tänkte säga att jag kom just hem. Det börjar skymma ute nu. Klockan är 24. Tänkte jag bara berätta typ hur det gick. Vad jag gjorde för någonting. Och i vanliga fall så har jag det nedskrivet i den här boken. Där rekommenderar jag. Det är en gymdagbok. Man kan skriva med 2 pass per sida då. Riktigt bra. Det jag alltid tänkt så att man kommer ihåg vad man gjorde för repetitioner, man kommer ihåg vilken vikt jag använde med mer. Men det gör man inte. Så att köp som helst, skriv ner all dina pass, hur många repetitioner du gjorde, hur många set, på vilken vikt. Sen så har du lite ruta här där du kan skriva hur det kändes. Och sen så skriver jag även ner hur många kalorier jag åt en dag och hur mycket jag vägde. Så jag tänkte bara berätta hur det gick då på det här passet. Jag körde bröst, så jag började med att värma upp med en träpinne för axelmobilitet. Det är rätt viktigt att värma upp bra innan bänkpassen, annars kan man sträcka sig eller någonting, göra illa axel. Om det inte är bra uppvärmt. Så sen gick jag och körde uppvärmning med bara stången i bänkpressen. Sen så kör jag på 60 kilo några gånger och sen så kör jag en 2 paus på 100. Och det är min standard uppvärmning. Idag så tänkte jag att jag skulle köra bara paus bänkpress. Men jag ville testa om jag kunde köra en. Jag brukar köra 3 set på 120 annars, touch and go. Det är när du bara kör här. Det är lite lättare för då får du studsen med också.
Men i alla fall. Så efter de två på 100 så körde jag en på 120 bara för att känna. Och sen så lade jag på till 130. Och det kändes bättre än väntat. Det gick väldigt bra. Så att jag tror att jag har en 140 i kroppen nu. Och det är, för att vara nu i november så är det riktigt bra. Plus att jag väger under 100 kilo. Så ja, för mig är det riktigt bra. Så att förhoppningsvis så kommer jag kunna ta 150 touch and go. Ja, innan april. Hoppas det i alla fall. I alla fall. Sen så började det då med mitt pass. Så det var det pausbänk. Det innebär då, som det låter, jag kanske inte behöver förklara det här, men kör det här, går ner, väntar en sekund. Det räcker med en sekund. Och sen upp igen. I och med att du gör det så blir det mycket jobbigare. Då får du hela vikten, du får inget momentum genom att göra så här. Utan du stannar här, sen måste du jobba upp hela vikten från scratch. Och det säger sig självt att du inte kan ta lika mycket vikt. Och du kan inte göra det lika många repetitioner som du var vid. Så nu körde jag på 110 kilo. Jag körde 6 set på 110 kilo alltså. Och de första 2 seten så lyckades jag köra 6 på båda. Sen körde jag tredje setet, 5. Sen så vet du, på fjärde och femte setet, då klarade jag 4 paus. Sen kände jag att jag hade mer kraft, men jag vågade inte pausa för att sen gå upp. Så att jag körde 4 paus och en touch and go. Så 4 plus 1 på set 4 och 5. Och sen så på sista setet så körde jag 4 paus. Så jag blev vilade exakt 2 minuter också. Så att det gick lite neråt. Men fortfarande väldigt bra. Efter det så körde jag incline hantelpress med 42,5 kilos hantlar. Där körde jag 5 set. De första 2 körde jag 11 repetitioner. Sen körde jag 2 på 9 repetitioner. Och sen den sista 50 setet 8 repetitioner. Och där vilade jag 1,5 minut. Sen körde jag cable cross, low to high. Alltså du sätter ner fästena längst ner och kör uppåt istället för tvärtom. Och jag kör aldrig uppifrån ner. För att nerifrån upp jobba mera upp över delen av bröstet. Och det är den jag känner att jag behöver bygga upp lite grann. Här nere hänger det ändå redan hyfsat mycket. Om det är muskler eller fett, det är en annan femma. Men ja, jag kör low to high i alla fall för att jobba upp de här. Då. Där körde jag 5 set, 10 repetitioner på varje. Och det är helt omöjligt för mig att säga egentligen vilken vikt. Alltså det var 35 på vardera sida. Och det är just den på sats. Alltså det är olika på alla cablecross-maskiner typ vart den går. Så att det är... Ja. Nej, det är ungefär hälften av hela den här stapeln med vikter. Men, ja. Och efter det så körde jag triceps, rakstång, ståendes, trycka neråt. Och där kör jag efter det på 50 kilo, vila 45 sekunder. Då försöker jag göra 15 på varje set. Och idag lyckades jag göra 3 gånger 15. Det blir rätt tungt i slutet kan jag säga. Och efter det så var jag klar, gick jag duschade och vikten då var 99,7, vilket jag är rätt nöjd med. Jag känner mig väldigt stark idag, så helt klart godkänt. Så det var passet. En av mina bästa kompisar, han simmar i svenska simlandslaget. Vi ska gå och se på bio och det blir Interstellar av Christopher Nolan. Den har fått väldigt bra betyg. Jag gillar Batman-filmerna jättemycket. Jag gillar Inception väldigt mycket. Han har en väldigt skön stil på sina filmer. Och jag ser fram emot den här också. Tills nästa klipp. Just det, jag ska äta lite grann nu. Jag kan visa det också. För jag har inte ätit sen i morse. Klockan typ 9:30. Så vi ses. Så där har jag äntligen fått lite julstämning här. Här har vi adventsljusstaken nummer 1. Och här har vi adventsljusstaken nummer 2 och julstjärnan. Så nu är det i alla fall lite mer jul här inne. Och så ska jag bara visa vad jag äter. Mjölk, fiberhavregryn, hallon. Ser inte jätteaptitligt ut, men där har vi det. Och sen så här har vi bara lite fläskkarré och lite tomater. Så det är inget speciellt, men ja, i det här fallet så gäller det bara att få i sig någonting snabbt.
Jag och Simon såg Interstellar som sagt på Södermalm. Nästan 3 timmar lång. Jag fick skitont i knäna sista, ja, svårt att uppskatta tiden, men sista timmen började göra ont. Så det är skönt att sträcka på sig nu. Cykla hem. Jag vet inte riktigt vad man ska säga om filmen. Jag vill inte säga för mycket heller för de som inte har sett den. Men det slutgiltiga är nog ändå att den var bra. Men i och med att det är Christopher Nolan, så jag vet inte om ni vet så mycket om honom. Men han är typ, ja, han är lite halvkonstig. Han är, har ju någon någonting för typ drömmar och sånt där. Han har gjort filmer innan Batman-filmen som han blev känd för. Han gjorde Memento från 2000 som är väldigt konstig också. Och om ni har sett Inception, där får han ju leva ut sina fantasier liksom. Den filmen är ju han. Den här filmen var lite annorlunda. Tyckte den var okej första halvtimmen. Sen så var den halvseg. Men efter halva filmen så började det bli bra. Började hända lite mer. Så att jag rekommenderar att ni går och ser den. Ja, klockan är 8:55. Det är lördag. Det kommer nog inte hända mycket mer den här kvällen. Jag kommer kanske se på en film eller så. Kolla lite YouTube eller något sånt. Och så ska jag försöka få i mig någon matbit till. Så jag filmar det, så vi ses om en halv sekund. Jag glömde helt bort att filma sista maten. Men det var i alla fall 80 gram fiberhavgryn, 2,5 deciliter mjölk och 30 gram proteinpulver. Blanda ihop det. Och 3 mandariner. Så ses vi i nästa video.